Och hur hanterar man en familjemedlem eller någon som man har nära då? Ja, samma regler. Du, jag måste säga till dig, det är så många som har hört av sig under alla de här åren som bara, kan ni inte skriva en bok om en psykopat i familjen, hur man hanterar det? Vi har ju stöttat och hjälpt många som har blivit drabbade, som tror sig ha blivit drabbade i alla fall. Hur gör man? Ja, det här är problematiskt. Jag brukar säga att man ska döda dem. Nej! Yes, hallå allihopa och välkomna till veckans avsnitt av Loungepodden. Superkul att ni lyssnar. Hoppas att ni inte har missat förra veckans avsnitt då Petter gästade oss. Det är en av de mest lyssnade avsnitten hittills, så att glöm inte att gå in och lyssna på det om ni har missat det tidigare. Mitt namn är Taima Skafari och det här avsnittet kommer bli riktigt spännande. Det är två stycken experter inom psykopati. Mike Florett och Lisbeth Duvringe heter gästerna och de är som sagt experter inom området och har skrivit flertalet böcker om det. De är även ledarskapscoacher, föreläsare och som sagt är författare. Och det är ett väldigt tungt ämne men ett väldigt lättsamt avsnitt. Vi pratar om allt ifrån psykopater på arbetsplatsen, i nära relationer, online, kvinnliga psykopater, manliga psykopater, egentligen allt runt omkring psykopater. Inför det här avsnittet så lade vi ut på sociala medier, både på Instagram och LinkedIn, och undrade om folk hade frågor till Mike och Lisbeth. Och det har aldrig varit så många frågor till en gäst någonsin, och sen så var det även flera stycken som hade hört av sig och tackat för att vi tar upp ämnet, och det har aldrig hänt tidigare. Så det är verkligen ett avsnitt och ett ämne som berör. Det var riktigt spännande att spela in avsnittet, så jag ska inte låta er vänta längre. Här kommer de, Mike Florett och Lisbeth Duvringe. Välkomna till Loungepodden, Mike Florett och Lisbeth Duvringe. Goddag, bra. Tjena, tjena. Hej, tack så mycket. Hur är läget med er? Det är fint. Ja. Ni har kört en hel dag med intervjuer och spring och fart och allting, eller? Ja, det är mycket planeringsjobb och också sån, ja, den här typen av arbete också. Prata med folk och följa upp grejer. Och, ja. Så där håller vi på. Bieffekterna av att skriva massa böcker. Ja, men så är det. Och man sitter ju alltid och planerar nästa bok. Så det har vi också gjort en liten plan på. Hur ska det se ut i framtiden? Och föreläsningar. Och ni har ju skrivit några böcker tillsammans. Ja, 5 stycken. Och de heter? Den första heter Tvärtom, både och lite till. Och den handlar egentligen om kreativitet i arbetslivet. Hur man kan göra för att komma på nya idéer. Lite olika tekniker och sånt där som vi har med där, hur man kan faktiskt få igång kreativiteten också. Och sen skrev jag en bok som heter Oväder i hjärnan, klimathot på jobbet. Okay. Och det är ett favoritämne då, eftersom det handlar om arbetsmiljö och hälsa. Så därifrån tog det oss till de 3 sista böckerna då, som handlar om psykopater. Dels i arbetslivet och sen kvinnliga psykopater i arbetslivet, för det skiljer sig väldigt mycket åt. Och den sista boken heter ju Psykopater och dating online, eller riskfyllda relationer och dating online. Fast många noga heter ni psykopater online. Ja. Riskfyllda relationer vid dating. Ja, precis. Okay. Och det är väl det vi ska prata om större delen av den här podden, tänker jag. Psykopater, både online och kvinnliga och manliga och i arbetslivet. Det är väldigt fascinerande, för det är så många som är intresserade av det. Och det fascinerar liksom både yngre och äldre, och både i arbetslivet och privat. Så det är ett spännande ämne att prata om. Verkligen, det tycker jag också. Och jag märkte det. Jag la ut det som sagt på min LinkedIn, där det var väldigt många som engagerade sig, frågade, skrev även privat, för vissa grejer kan man ju inte skriva ute på tråden. Vi la ut på Instagram också och fick jättemånga frågor och så. Och det har nog aldrig hänt av alla avsnitt vi har spelat in tidigare att det är folk som har skrivit tack för att du tar upp ämnet. Så det är ett ämne som berör verkligen. Ja, det berör verkligen. Och det här du säger, att människor skriver och tackar. Vi får ju från förlaget människor som har hört av sig dit och skriver till dem, tack så mycket för ni har gett ut den här boken. Och vi får ju själva privat också, och precis det du säger, att de skriver tack för att ni har hjälpt mig och ni har skrivit den här boken, det har hjälpt mig vidare, jag förstår nu vad jag har varit med om. Det är inte bara mejl heller, alltså, det är ju handskrivna långa brev också, från människor i alla åldrar alltså. Jag tror den äldsta var över 90 år. Jäklar. För vi kommer komma in på det, att procentandelen bland oss är inte den absolut största, men
Men när man väl råkar ut för någon, vilket får man säga så, råkar ut för en psykopat. Ja, drabbas, kan man säga, drabbas. Då blir det väldigt stora effekter av det. Men vi kommer dit. Mm. Jag vill bara lite snabbt innan vi kliver in där, så är jag lite nyfiken på dels hur fick ni för er att skriva en bok tillsammans? Och vad gör ni om dagarna förutom att skriva psykopatböcker? Ja, vi har ett företag som sysslar med ledarutveckling. Och där har vi då utbildat ledare i, ja, det är många år nu. Vi har på med det. Och sen också väldigt mycket föreläsningar. Mm. Som inte då nödvändigtvis handlar om psykopater, utan vi också pratar om, har en föreläsning som heter Hjärnan och digitaliseringen. Och en ny föreläsning som håller på att ta form nu som heter 24 timmar med hjärnan. Mycket fokus på hälsa och arbete och balans. Ja, man tillbringar ju så himla många timmar på arbetsplatsen. Och vi tycker det är otroligt viktigt med att människor, att det blir en hållbarhet även i arbetslivet. Mm. Allt ifrån att man dricker kombucha kanske, men också till att det är ett bra bemötande, bra värderingar, bra organisationskultur på jobbet. Det har vi lagt väldigt mycket emfas på. Och det är också när vi har våra ledarutvecklingar, så är det det som vi pratar väldigt mycket om, det som kallas för transformerat ledarskap. Det vill säga där ledaren själv är en förebild snarare än en person som går runt och talar om vad som ska hända på arbetsplatsen. Intressanta grejer. Mm. Nästan allt det här som vi skulle kunna ta upp i en annan podd också. Mm. Det kan vi göra. Jag blev nyfiken på kombucha där. Jag frågade er innan. Jag gillar att fråga, vad vill ni ha att dricka exakt? Och du sa, det här, jag har aldrig sett det. Nu kommer ju folk tro att jag har bott under en sten. Hur uttalas det? Kombucha. Kombucha. Hum är, ja, det är ju märket, det är kanske märket. Vi kan säga en sån här podd. Ja. Och vi har hållit på väldigt länge med det här med kost och hälsa och hur man mentalt kan må bra och så. Men nu har ju forskningen kommit fram med det, och det har kommit böcker om kimchi och kombucha och så vidare. Och det har ju tarmarna och hjärnan, allting hänger ju ihop. Mm. Man har hittat många connections mellan tarmarna och hjärnan. Man till och med de som säger att tarmarna är liksom vår första hjärna, om man säger evolutionärt sett. Mm. Så att, och man har till och med hittat också, det finns ju de som har hittat neuroner i hjärtat också, alltså hjärnceller. Så det är inte så enkelt som att bara, alltså allt hänger ihop. Jag vill ha er i fickan hela dagen och fråga er om tips och tricks hur jag ska leva livet nu. Ja. Och hur jag ska hålla mig ifrån psykopater, för det är dit jag tänker att vi ska komma. Och det är bara att dricka kombucha, så är man av med dem. Nej. Man blir inte av med dem med lite ingefära och citron. Ja, du måste ha gurk med också. Ja, bara peppra på dem. Ja. Ja, men hur fick ni för er att skriva den första boken inom psykopati? Vi har ju hållit på väldigt mycket med ledarskap och ledarskapsfrågor, utbildat på alla möjliga och omöjliga ställen. Och då kom det här till oss, de här frågeställningarna från chefer som kom på våra utbildningar. Vad gör jag med den här personen? Den beter sig så här. Och vi gav ju alla vanliga verktyg som man brukar, alla ledarskapsverktyg som finns. Och det fungerade inte. Jag har en liten anekdot där som var ett startskotten för här. Vi hade en sån här ledarskapsutbildning på en sån här konferensanläggning som man brukar vara. Och så på den tiden så då hade vi en slide med psykopatiska drag så där, som vi bara tog upp som en lite nästan parentes i utbildningen. Så här. Och så hade vi paus med vårt gäng och då råkade den sliden ligga kvar. Och in kommer ett annat gäng som hade paus på samma konferensanläggning och bara kolla på den här sliden. Så här. De tjuvkikade på. Och sen började de och tisslade och tasslade. Så här. Och sen bara, fan, det där är Roff. Och det var det deras vd. Jag såg det här komma nästan. Ja. Och han var inte med på den här konferensen som tur var. Men det blev så här, nej alltså, vi måste ta tag i det här. Ja. Det är ju fler än man tror som har de här bekymren. Och det vi gjorde då, det var ju, eftersom det inte funkade med de vanliga metoderna och tricks och sådär, så vände vi oss till forskare. Både för, vi var ute här i Sverige, men det var inte så stort gensvar. Man var ganska rädd och osäker på att vara med på tåget. Så vi vände oss till bjässarna. Vi sa helt enkelt, nej, då tar vi de största internationella. Så vi har ju haft otroligt mycket kontakt, speciellt du då, med James Fallon som är en internationell forskare, inte bara om psykopater utan inom Alzheimer och även Parkinson. Han har alltså hittat många
signifikanta saker som sådana hjälpvetenskap, och han är alltså en välmeriterad forskare. Men vi har en hel radda med forskare som vi har hela tiden kontakt med. Det är ju väldigt unikt, som har hjälpt oss på tåget, som också har pushat oss här när man skriver en bok. Och, ja. Helt rätt, och svenska forskarna, you snooze, you lose. Hoppa på tåget nu. Fast de har hoppat på. Vi har jättebra nu. Nu igen, när det passar. Ja, men till de två sista böckerna. Så vi hade en forskare som heter Susanne Strand. Hon har varit otroligt behjälplig. Ja, fantastiskt. Och hon har ju forskat mycket på kvinnliga psykopater och och mycket på sån här partnervåld också. Våld i nära relation och så. Och sen har vi haft en annan forskare på Karolinska, Katarina Hovner. Är väldigt intressant. Så att nu, vi har verkligen kontakt med dem också nu. Och det är väl viktigt att klargöra här. Ni är ju inte forskare själva innan vi går in på det. Nej. Men vi har väldigt stadig vetenskaplig grund för allting som vi skriver och påstår i våra böcker. Vi tar alltid avstamp i vetenskap. Det är jätteviktigt för oss. Vi brukar säga att vi läser alla avhandlingar och vetenskapliga artiklar, så slipper publiken göra det. Och jag såg någonstans att ni kallar er för själva för språkrör egentligen. För dem. Ja. Och det tycker jag är ett intressant sätt att se på det. Det kan man säga. Vi tycker de behöver en röst, de som har blivit drabbade. Vad är en psykopat till att börja med? Det är ju så här att om vi pratar om fullblodspsykopat nu. Mm. För det finns en skala. Det finns en skala. Om man utgår från den, och det är väl lämpligt. Och Robert Hare, en kanadensisk psykologiprofessor, är det som har utvecklat den för 30 år sedan, någonting sånt där. Sen har han vidareutvecklat den. Det heter PCLR heter den, alltså Psychopath Checklist Revised. Han har gjort om den en gång. Och vad skönt det är att ha en sån här podd där man hinner prata och berätta allting, för radio och tv måste gå så fort. Ja, men jag såg något inslag där det var 7 minuter, och jag blir stressad i själen, för det är liksom ett ämne som man verkligen behöver djupdyka i. Ja. Jo, då är det en checklista då, som man har utvecklat med olika personlighetsdrag och livsstilsfaktorer. Mm. 20 stycken. Och så poängsätter man dem från 0 till 2. Och har man då 40 poäng på den här, det är alltså maxpoängen, då är man, det är typ seriemördare. Mm. Men gränsen för klinisk psykopat går internationellt på 30 poäng. Och i Sverige av någon anledning 28. Okej. Okay. Men Kent Kiel, som är en internationellt känd psykopatiforskare, han sa att jag skulle inte ens dejta någon som har 10 poäng på den här listan, därför att det kommer bli så oerhörda problem, interpersonella problem och sådär. Mm. Forskarna är heller inte ense i det här ämnet, och någonting som James Fallon verkligen har tryckt på när han har pratat med oss, det är att man vet egentligen kanske 5% bara om allting som har med psykopati och psykopater och psykopatiskt beteende att göra. Forskarna vet inte så mycket ännu, så därför är det viktigt, vi tyckte det var jätteviktigt att skriva de här böckerna för att bidra och sätta ljuset på ett fenomen som man inte vet så mycket om ännu. Det är inte mycket alls. Alltså. Nej. Men jag antar att det är för att, vi kommer ju säkert komma dit, men psykopater är väl ganska svåra att forska på. Eller? Ja, vi kommer dit. Ja. Men om vi tar den här listan då, så James Fallon bland annat och några andra tycker att man kanske borde till och med göra om Hares lista. Och att vissa punkter borde vara poängsatta för 0-3 för att få en större nyans. Därför att man har märkt att det finns ännu mer så kallade mörka personligheter. Vi skriver ju också något som heter mörka triaden som vi kan berätta lite mer om sen då. Och därför så kanske man behöver nyansera bilden lite grann. Men det här har man använt, och då har man forskat på främst individer som sitter i fängelse. Mördare och så vidare. Vi skriver ju väldigt mycket om de som i våra böcker då, människor som har drabbats av människor, alltså andra då, som finns i arbetslivet eller privatlivet. Och de kan man inte forska på av naturliga skäl, för hur ska man få tag i dem? Men det finns ju forskning gjort på vad som händer om man drabbas av en psykopat. Absolut. I arbetslivet. Effekterna och så. Men om vi ska gå in på vad det är då, så en sån här typisk grej är att de har en grandios självbild. Kan du ge exempel? Ja, men får man nämna namn här? Nej, men ja. Nej, men det finns ju, vi kan ju säga så här, du var nära på att gå in på Donald Trump, jag hörde det. Ja, det var du som sa det. Ja, exakt. Jag är din lay mig som mördare. Jag säger orden. You're the killer. Ja, nej, men så här är det. Det finns ju ledare som tycker att de per definition är bättre än andra, men det finns också människor i arbetslivet, alla har haft en chef. Mm. Som tycker att den per definition ska ha vippa handling utan någon som helst motprestation och så vidare. De har väldigt så
Och tycker man själv att man är så mycket bättre än andra, då tycker man också att man har rätt att behandla andra illa. Sen har de också, kanske inte ska dra hela listan, men den otroligt manipulativa personligheten här. De manipulerar hela tiden. Alltså det finns inget tillfälle i livet när de inte lirar på andra människor. Liksom. Det är ett spel på för dem. Alltså de, och det bekräftar Fallon också. Eftersom han själv har gjort, upptäckt att han har en benägenhet i sin egen hjärna för att dra åt psykopatihållet, så att säga. Ja, det berättar vi aldrig det. Nej, det har vi inte berättat det. Det är väldigt spännande. Vi har skrivit om det i böckerna, men han är ju väldigt öppen med det. Vi kan berätta om det lite senare, men han bekräftar ju verkligen det. Ja, så att det är ett spel för dem att se, kommer de in på en arbetsplats så börjar de att kolla liksom, vem här kan jag manipulera, hur kan jag få dem att dansa efter min pipa, liksom, det, vem kan jag nytta av? Ja, och är det då en person som är, vet med sig att den är väldigt öppen och pratar väldigt snabbt om privata saker, åh, jag har ärvt och min farmor dog, och det är ett offer för dem direkt, liksom, då vet de. De går på svagaste direkt, eller? Ja, eller de som kanske öppnar sig väldigt snabbt och de hittar någonting som de vill ha. Och på så sätt svagaste. Så det behöver inte vara en svag. Det kan ju vara en ganska stark person, men som är väldigt öppen, öppen och utåtriktad. För de går ju inte på någon som inte har något som de inte behöver. Utan det är liksom, ska ju vara någon som har något som de vill ha. Och det är väldigt så inriktat. Sen är det också så att de saknar totalt samvete och ångrar sig aldrig. Och redan här har vi då fyra personlighetsdrag som du förstår själv vilken läskig cocktail det här blir. Jäklar alltså. Vi brukar säga det att det här med att sakna samvete och att inte känna skam när man gör det. Alltså skamlöshet är för dem en superkraft. Därför när du inte känner skam kan du göra vad som helst mot andra människor i princip. Kopplat till nästa punkt som är då patologisk lögnare. Alltså de ljuger hela tiden bara för att de kan. Och om jag är psykopat nu och så säger du till mig, ja men Mark, det här stämmer väl inte. Så ljuger jag om svaret och sen ljuger jag igen. Därför att för oss vanliga personer, så om du ska ljuga för mig, det tar en liten stund. Alltså du måste passera ditt moraliska omdöme och ditt samvete och sen vad ska jag hitta på och sen kommer det ut. Även om det går väldigt snabbt, va? Men hos psykopater går det så fort så att de behöver aldrig passera de här delarna i hjärnan, utan det går bara rakt ut, en ny lögn. Och felet som vi gör, vi vanliga personer, det är att vi tror att när någon svarar väldigt snabbt så beror det på att ja, men det måste vara sant. Men det är precis tvärtom. Så all lögnforskning och sånt där visar att personer som tar lite tid på sig pratar ofta mer sanning än de som bara levererar ett svar direkt. Gäller det även för normala personer som drar lögner? Ja, så har det visat sig i alla fall när man har forskat mycket på Göteborgs universitet till exempel om lögn. Nej, men alltså, om man är tränad i att ljuga så går det naturligtvis väldigt fort att ljuga. Då. De här tränar sig och manipulerar att ljuga ända sedan barnsben. Då. Som Björn Borg som stod och nötte tennisboll mot garagedörren, va? Så håller de på med manipulation och lögn sedan de är små. Så att vi kan aldrig vinna mot dem. Nej, det går inte. De är proffs. Och är de födda till psykopater i stort sett? Eller inte till psykopater, men är de födda psykopater? Ja, men forskningen säger ju att det är ungefär 50-50. Alltså att det är både genetiskt, men det handlar också om uppväxt och miljö. Så att, för det här är en personlighetsstörning, eller hur? Ja, helt rätt. Ja, inte en psykisk sjukdom. Nej. Absolut inte. Okej. Okay. Och det finns ju några närliggande, som i alla fall i folkmun, där man kallar någon som kanske har andra personlighetsstörningar för psykopat. Ja. Vad tänker du på då? Narcissist. Narcissisten delar en hel del drag med psykopaten. Ja. Men det skiljer sig också. Du är ju expert på det, vad som skiljer sig. Vad finns det för andra som är närliggande, bara om vi redogör? Ja, men ibland kan man ju tro folk som har till exempel bipolära, det är en sjukdom. Ja. Som kan bete sig på ett sätt som folk kan uppfatta som psykopatiskt, alltså särskilt om de får vredesutbrott eller och sådär. Men det skiljer sig också åt där, för de är ju inte så okänsliga som en psykopat är. Det är många som blandar ihop det med sociopater. Sociopat och borderline också. Bara kort om dem, sociopat och borderline. Sociopat är, egentligen pratar man inte om sociopat längre i vetenskapliga sammanhang, utan man pratar faktiskt om primär och sekundär psykopat. Och det är väldigt intressant, därför att den sekundära psykopaten, det är alltså väldigt likt sociopaten. Och det är mycket mer våldsam, alltså våldsam typ på en gång. Medan en primär psykopat är den där
hala, charmiga. Det glömde jag säga också. De har en Rolig. Otrolig charm. Va? Mm. Trevliga. Ja, den där som är på jobbet och liksom... Man kan inte tro att de är psykopater. Nej, ingen kan tro. Medan sociopaten klarar inte av den impulskontrollen som en primär psykopat har. Medan plockar in en riktig seriemördare som har 40 poäng på den här listan, då är de både primär och sekundär. Ja. Så att då kan de hålla impulskontroll så länge de vill. Och sen tappar de fullständigt. Liksom. Och det kan man se ibland på fall där med otroligt övervåld i mord och sånt där. Och det som är intressant när vi till exempel pratade med Susanne Strand, men också vad heter han, Michael Woodworth, ja, som också båda är forskare då, det var att när de har, och även Fallon har berättat där, när de har suttit och intervjuat fullblodpsykopater i fängelse, så har de berättat och sagt så här: nej, men det som jag hade läst domen innan, vad de blev fällda för och allt de har gjort, det trodde inte jag på när jag satt framför den här personen. Det fanns inte en chans att jag skulle tro det. För det här var en fantastisk person. Och de sa, vi verkligen preparerar oss innan vi går in. Och vi är oftast två, tror jag Susanne sa. Två som går in för att liksom vara starka och redo. Men de sa efteråt, som Michael sa, ja, men då måste man duscha och ta ett glas vin. Och, shit, för att man är så påverkad. Liksom. Det är, de, du vet, de trollbinder den. Ja. Hur ska man säga, de fångar in dig de har en tendens att liksom dra in dig med gester och miner i sin värld. På ett sätt som gör, som Michael sa det. Han sa att första gången då hade han jobbat tillsammans med Robert Hare, han som skapar den här listan. Ja. De forskar ihop på vissa grejer. Och så han sa, första gången så Robert, han varnade mig verkligen. Så här, var förberedd nu. Jag bara, det är lugnt. Så gick han in. Och sen kom det ut. Alltså jag är helt övertygad om att killen var oskyldig när han kom ut. Alltså, helt. Ja. Alltså. Det är väldigt obehagligt. Och då blev man väldigt förvirrad. Va? Och då var de ju så väl medvetna om vem de hade framför sig. Men ändå var de helt övertygade, han helt övertygad om att nej, det här så måste vara fel. Jävla obehagligt. Alltså. Ja, för de jobbar ju i tre steg. Det är manipulation som de är oerhört skickliga på. Får de inte som de vill då hotar de. Men när de sitter i ett sånt samtal så är det självklart, då är de bara på manipulation. Men det är manipulation, hot och sen blir det våld om de inte får som de vill. Så det är därför det är så obehagligt, de bygger upp det här stegvis. Ja. Och är det någon som är på skalan runt omkring 10 där det är nästan odejtningsbart då? Mm. Finns det en risk att de trappar upp? Jag kan inte svara på det. Vi har inte tagit del av någon sån forskning. Däremot så beror det lite på vilka drag de då har på den här checklistan. Så att har de mer åt de här våldsamma tendenserna så är det ju stor risk att det kan dra iväg. Men det kan ju också vara så att de är mer åt det charmiga, manipulativa, svekfulla hållet. Och då är det snarare troligt att de bara försvinner när de har fått det de vill ha. Det gör ju de flesta psykopater i alla fall. Men även de här med låga poäng skulle jag kunna tänka mig, om de ute på Tinder och sådär, att de, de kanske är mer ute för sex bara rakt av. Liksom. Och då, ofta är det ju markservice. Ja, markservice, sex eller pengar. Eller pengar eller, ja. Ja, för det är också någonting vi kommer till som är intressant. Drivkrafterna. Vad är det de faktiskt vill ha? Ofta är det ju markservice. Till exempel sex. Eller till exempel pengar. Eller till exempel markservice i form av att någonstans att bo. Vad är markservice? Ja, men liksom någon som tar hand om dem helt service. Enkelt. Markservice. Alltså, de får mat, de blir omhändertagna, de får ett hem att bo i. Okay. Mm. Sen är det som de har makt. Och det är därför man ofta kan hitta då, man säger att det är 1-3% av normalbefolkningen som är psykopater. Fullblods. Har man sett att bland chefer, alltså högre chefer, så är det 4% ungefär. Men det finns ju en myt om att det är fler procent bland chefer som är. Men det är 4 i alla fall, så att det är lite högre. Och det kan bero på att de armbågar sig fram i en organisation. På ett, alltså de kan vara helt hänsynslösa, de bryr sig inte om andra personer. Hierarki är ju perfekt för dem, misstänker jag då, eller? Ja, gärna hierarkiska. De kan utnyttja det, ja. Och gärna dåligt, alltså om det är dålig företagskultur och det är rörigt och sådär, då kan de jobba sig in på ett mycket bättre. De älskar liksom kaos. Mm. Och de gör också så att det blir motsättningar. De kan förstöra och starta konflikter i en grupp. Men inte att det är de själva, utan de ser till att det liksom blir osams mellan två andra och så vidare. Så att de är otroligt duktiga på det. Så de kan vara bidragande till en dålig företagskultur. Och det är ju det som är deras mål i stort sett. Absolut.
Och de kan liksom mobbning och konflikter och, ja, medvetet eller omedvetet liksom planera ut det här om hur liksom framtiden ska se ut och hur de kan förstöra företagskulturen för att ta sig uppåt. Ja, det är medvetet, alltså de som jobbar på det sättet är helt medvetet, så de... men kan man se det att de är medvetna om vad de faktiskt gör? Ja, de är medvetna om vad de gör, ja, men de är inte medvetna om att de är psykopater. Nej. För det här är ju intressant. Ja. Och det är, vi var inne på att vd:er och chefer ofta, ja, är utsatta yrkesgrupper. Och ja, lite anledning till varför jag också bjudit hit er. Jag är ju själv säljare i grunden. Ja. Och jag är vd för mitt bolag. Jag är programledare för den här podden. Mm. Tyvärr har jag lite för dåliga betyg för att bli advokat. Men så kollar jag på topplistan för utsatta yrkesgrupper. Det här var enligt Kevin Dutton. Mm. Okay. Till honom. Ja, han är brittisk psykolog, va? Som, ja, har studerat lite grann. Han visar till honom också. Mm. Ja. Och då var nummer ett så var det vd. Nummer två var det advokat. Nummer tre var programledare. Nummer fyra var säljare. Är jag en psykopat? Ja. Är jag körd? Är jag rökt? Ja. Nej. Alltså, det enkla svaret är att om man ens ställer frågan så är det lugnt. Ja. Ja. Tror ni att det finns psykopater som lyssnar på det här för de är intresserade av det? Nej, det tror inte jag. Och det vi pratar om, det är ju psykopatiska beteenden. 1-3%, då är det ju fullblodpsykopater som går i taket i den här checklistan, alltså i poängmässigt. Men vi pratar också om psykopatiskt beteende, och det är lite där man kan gå in och kika då på den där listan, och när du ställer frågan om du är det, ja, men vilka psykopatiska beteenden har vi? För att nästan alla har väl någon gång ett beteende som tangerar. Man brukar säga att alla har några poäng på den här listan, checklistan. Ja, så det finns ju ingen som är helt liksom fri från att ibland brusa upp och bli förbannad eller faktiskt också manipulera i viss grad. Jag menar, vi lär oss ju manipulera redan som små barn för att få det vi vill ha. Och försäljning är ju också en typ av manipulation. Absolut. Sen går det ju en ganska tydlig gräns mellan den typen av manipulation och, kan man säga, mer ondsint manipulation. Mm. Och ledarskap, exakt samma sak ju. Ja. Det krävs ju vissa egenskaper, tycker en del. Vi är inte benägna att hålla med. Nej. Men du kan ju berätta om hur de gjorde på den här banken i England, i London. Det är faktiskt sant. Precis innan finanskrisen där var det väl 2007-2008 där. Mm. Den här stora. Då var det några banker i England som använde här checklista för psykopati för rekrytering. Alltså man ville ha folk som checka in på det här för att det skulle vara beteendena. Tuffa personer som kunde vara hårda i nyperna och sparka folk och så vidare. Och det slutade med att dels gick ju bankerna i konken i alla fall, och den som gick iväg med pengar i fickan, det var psykopaten som de hade rekryterat in. De var liksom, vet, det är som att släppa in en hungrig räv i en hönsgård liksom. Det är färdigt och klart här, va? Så det var ju ett enormt misstag som de gjorde där. Och det är ibland det sjukaste man har stött på när vi har researchat för de här böckerna. Alltså. Fasen vad sjukt. Ja, men då har man i alla fall sett ett prov på att det funkar åt fel håll. Ja, åt fel håll, ja, precis. Åt fel håll. Och det är då man kan se kanske, om vi tar sälj. Ja, men då kanske det är vissa psykopatiska beteenden och drag. Vi pratar ju om psykopatiska drag också. Där man behöver skjuta upp i en viss höjd i vissa beteenden för att nå framgång. Man kanske behöver vara lite mer manipulativ i vissa situationer, tycker vissa då. För det är ju ändå, handlar ju om språket, hur man använder språket. Vi är ju utbildade och har examen båda två i retorik, så vi är ju väldigt intresserade av det här med språket. Mm. Och där kan man ju också se att riktiga psykopater, eller hur vi ska slarvigt uttrycka oss, är inte lika goda språkbehandlare. Det har man sett särskilt i skrift då. Det har man kunnat, Michael Woodworth som jag berättade om, han har ju forskat på det och hjälpt och hjälper FBI i USA. Vi hade Ami Hemviken här som är en retoriker och föreläsare också inom kommunikation. Vi pratade om övertygande kommunikation, om liksom olika stegen och så tidigare. Men psykopater, alltså, är de intresserade av att utveckla sin övertygande förmåga, eller sitter det liksom i deras... Jag skulle säga att inom retoriken så skiljer man ju på, om jag får vara lite petig då, på övertyga och övertala, alltså någon. Jag tror inte att de kanske tänker sig att de ska gå en kurs och sådär, för alltså de är väldigt skickliga på det här, eftersom det här, alltså, jag, skulle,
Får jag säga, för det var det jag menade där. Liksom, det är bra med den här att kunna övertyga. Mm. Men jag tror att de är mer inne på alltså de vill övertala. Ja, de är övertala, precis. Ja. De är inte intresserade av att den andra... Det är skillnad på att övertyga och övertala. Mm. Någon win-win-situation är de inte intresserade av. Nej. Så att, utan det är bara att få det de vill, helt enkelt. Och är de ganska kortsiktiga i sin tankesätt? Väldigt kortsiktiga. Mm. De är bara långsiktiga inom ett enda område. Och oj, det är, nu är det här spännande. Det är hämnd. Hämnd. Oh, då kan de vara otroligt långsiktiga och vänta in i flera år tills rätt ögonblick är. Det där har jag har en bekant just nu som ligger riset till. Är drabbad. Ja, exakt. Med en som min vän är eller har varit tillsammans med och har barn med. Okay. Och där ser vi liksom tydliga tecken. Långsiktiga liksom planeringsgrejer som den här personen har gjort. Liksom. Ja. Däremot visar forskningen att de ju aldrig stalkers. Nej, en psykopat, det är de inte. De har inte tålamod till det. Nej, det har de inte tålamod till. Så att och allmänt, är de alltså kort tålamod allmänt? Ja. Ja, det har de. Och koncentrationsförmåga? Förlåt? Koncentrationsförmåga. Alltså de kan koncentrera sig och de kan också, på en arbetsplats så kan de ju se väldigt upptagna ut och får det verka som att de gör väldigt mycket. Men, oftast, men det gör de inte. Nej. Men de kan också koncentrera sig. Det är inte som att ha ADHD eller någonting sånt där, och koncentrationssvårigheter. Men däremot så just den här långsiktigheten klarar de inte riktigt av. Mm. För de är otåliga och de har ett konstant behov av stimulans. Okay. Och det är därför de kan vara roliga och spännande att vara med i början och umgås med. För det är roligt, det händer saker, det är spännande saker. Och får vi dra en sak som James Fallon, du kan ju berätta om honom. Både med sjön och grottorna där. Jo, just det. Han upptäckte ju då faktiskt av en slump att han själv hade de här psykopatiska dragen när han höll på med sin forskning. Och sen har han berättat att jag tar med mina barn och åker vattenskidor där det finns hajar och de skriker. Och jag tror att de skriker av förtjusning, men de skriker för att de är livrädda. För han tänker alltså, inte på jag att förstod det... inte att de var livrädda. Jävlar. Jag trodde de tyckte det var jättespännande, lika spännande som jag. Och han tycker också att det är väldigt spännande, och, som jag har förstått, att resa. Och han tog med sin bror på en resa. Och så tog han med honom in i en speciell grotta. Ja, där de här fladdermössen finns. Som man eller tror han lurade honom in i grottan. Ja, lurade. De gick in där och så den här grottan där fladdermössen finns som man tror är de som så att säga började sprida HIV-viruset. Och sen sa han ingenting till sin brorsa förrän efteråt. Och brorsan höll på att bryta ihop. Va? Jäklar. Och han tycker bara det är spännande. Så att han har verkligen just de där tendenserna. Men han är verkligen en good guy. Liksom. Han har varit otroligt hjälpsam och så skapat kontakter med andra forskare och så vidare. Just det. Ja, och så väldigt det rolig och charmig. Ja. Han är superrolig och charmig. Ja. Ni skrattar alltid mycket när ni manipulerar mig. Men då är han ju medveten. Ja, det är väldigt få som är det. Men finns han är ju också forskare på ämnet. Så. Ja, det finns ju de som också sitter i dömda då, som har fått en diagnos. Mm. De vet ju om att de här är psykopater, och de kan närmast använda det att skryta med istället. Du vet, vem blir inte rädd för en psykopat som sitter i fängelse? Så det är ett bra sätt att säga till de andra. Passar det för mig? Jag är en psykopat. Jag bryr mig inte. Ja, för det tar oss tillbaka till i början där, att det är väldigt svårt att forska på psykopater. Ja. För att hur ska du övertyga någon att sätta sig och bli forskad på när den inte vill och inte vet och inte alltså, är medveten själv. Det kanske inte helt stämmer att det är svårt att forska på psykopater, för det görs ju. Det har ju gjorts oerhört mycket forskning på psykopater, men det är ju att de sitter i fängelse. Mm. Men det som är svårt, det är ju att ta gemene man, eller vad jag ska slarvigt uttrycka mig. Vem skulle räcka upp handen och säga jag är psykopat, mig kan ni forska på? Det är ju ingen som gör. Nej. Men det har ju ändå forskats på ungdomar och... Jag kom på en rolig grej. Bara att när vi hade skrivit vår första bok som heter Psykopat i arbetslivet då var det folk som hörde av sig till oss och ville att vi skulle komma till deras arbetsplats och göra en psykopatanalys. Men då var vi så här, nej, det går inte. Vi kan inte göra det. Här kommer Psychopath Busters. Nej, det gör vi inte. Nej, så det går inte. Men och vi skrev ju böckerna bland annat också för att bidra till kunskapen om de här som så att säga finns i vanliga livet mitt ibland oss. Men även romansbedrägeri. Det är många som hört av sig till oss och har
äldre, alltså föräldrar som är väldigt gamla, kanske 70, 80, en del 90 också. Och de har ju drabbats av romansbedrägeri. Mm. Och där har vi ju också till den sista boken haft kontakt med både advokat och poliser som bekräftar att det här, så här ser det ut. Och det finns äldre som har drabbats där polisen står i rummet och berättar, eller hur? Ja, alltså de är så manipulerade, de här. Du vet, du känner ju till de här med att någon ska utge sig för att vara amerikansk militär och så ska man skicka pengar och såna här grejer. Romansbedrägerier, och så är det någon som låtsas vara någon som säger så här, men jag kan komma till dig, säger de till den här kärlekstörstande människan i Sverige, och bara du sätter in de här pengarna, för jag har precis blivit av med alla mina pengar. Och de vet precis, i det läget så vet de precis vilka ord de ska använda och så. Och det har hänt att polisen har kommit hem, stått i vardagsrummet hos den här utsatta personen och sagt, vi har bevis för att du är utsatt för bedrägeri. Och ändå säger de så här, nej, det kan inte stämma. Det var ju polisen jäklar, som hade stått alltså på Arlanda, och det var 5 stycken som stod med en röd ros och väntade på samma person, på samma kvinna. De är så övertygade, och ofta det som vi ville skriva om också, det är att många som råkar ut för det här, de blir dubbelbestraffade, så tillvida att man tycker, hur kan man vara så dum i huvudet så att man går på det här? Men psykopaterna går rakt in i känslocentrum på de här personerna, därför att det finns två sorters empati. Mm. Och psykopater säger man ju saknar empati, det är en av de här delarna. Men, alltså helt? Nej, det stämmer inte riktigt, därför att det finns två sorters empati. Det finns affektiv empati, och det betyder att du kan, om du skadar det här nu, så blir jag så, oj, det måste gjort ont, och jag känner det. Och så finns det kognitiv empati, där jag förstår intellektuellt att nu skadar Thaimas sig här, han trampar på en spik här. Och psykopater har då bara kognitiv empati, men inte affektiv. Då så förstår de. Ja, för då tänker de så här, om du trampar på en spik här, så hur ska jag kunna utnyttja det här till min fördel? Och de kan då fejka liksom att de känner med, men de använder det bara för manipulationsinformation. Och det gör att de går rakt in i känslocentrum, för de vet hur de andra personerna, de kan känna av att hur de känner sig, och så fortsätter de att manipulera dem, så att sen är de offer. Jag måste bara säga, för vi har ju fått så många brev och samtal och träffat så många som har berättat just om allt det här de har varit med om. Vi har mått så dåligt ibland, och särskilt när vi har skrivit böckerna. Vi har ju intervjuat hundratals personer och haft kontakt med, samtal med. Så ibland har vi varit tvungna att se på filmer. Vad har vi satt på? Ja, Larry David. Ja. Curb Your Enthusiasm har varit en stor sån här relief för oss. Ja. Det är väldigt hårt och svårt för de som blir drabbade. Och särskilt där det är barn inblandat, eller där det har gått så långt att det är inte bara manipulation, utan det är också fruktansvärda hot och fruktansvärd våld. Det är så obehagligt allt det här, och det är ju det som har lett till, alltså, som sagt, väldigt många frågor. Allt ifrån folk som undrar hur liksom, man ska göra på jobbet, där man är fast med sina kollegor och eventuellt i värsta fall en chef också. Ja. Relationer där man potentiellt är fast med en psykopat i många år framöver, om inte i värsta fall hela livet. Jag skulle bara vilja säga där du säger, vad ska man göra? Och då vet jag att det är många andra som är intresserade av det här med psykopater och kanske pratar om det. Och då säger de ofta lite så här, ja, men mitt råd är, ta dig därifrån, gå därifrån. Men jag vill säga, jag blir lite provocerad av det. För det är inte så lätt att bara ta sig därifrån. Och tittar man på forskning, vi som alltid försöker ta avstamp i det. Så till exempel när vi pratade med Susanne Strand, så sa hon, till exempel någon som har hamnat i det här och sitter i en fälla med våld i nära relation med en psykopat eller någon med starka psykopatiska drag, det tar 7 gånger att försöka lämna. Alltså de försöker lämna 7 gånger. 7 gånger då de liksom förbereder. Det är kanske barn inblandat och så vidare. Jag blir lite provocerad när man hör lite slarvigt andra säger, som också är intresserade och pratar om sådana här saker. Mm. Ja, men det är bara att gå. Du måste lämna. Är en psykopat i grunden en ond människa? Ja, alltså de som forskar på det här säger det. Alltså, det här är lite känsligt därför att många tycker då att man stämplar vissa människor som onda. Men jag brukar säga så här istället. Vi brukar säga så här, och skrivit om det också. Om du jämför det med ett rovdjur. Mm. Därför att de här är mänskliga predatorer. Så är det så att de agerar på sin instinkt, på sitt sätt att vara. Men är en haj ond? Nej, men den är farlig. Det är det viktigaste. Det är beteendet som skadar. Så att har de här beteendena, så gäller det att hålla sig undan. Sen är ju frågan huruvida de är onda eller inte ganska ointressant egentligen.
Men de har så pass farliga beteenden att det gäller att neutralisera dem. Och skydda sig, ja. Ja. Och hålla sig därifrån redan från början. Och det är faktiskt ett av skälen till att vi sen fortsatte att skriva ytterligare en bok och ytterligare en bok. För det har ju varit otroligt mödosamt att skriva de här böckerna. Både känslomässigt men även att leta upp all forskning som är relevant. Mm. Det har varit ett enormt arbete att ha all den här kontakten med rätt forskare och så vidare. Men det är för att vi vill verkligen sätta ljuset på det, vara ett språkrör. Men också få människor att få upp ögonen för, håll er undan redan från början. Lär er se de här signalerna. Jag tänker att vi summerar upp det liksom med de tydliga varningssignalerna och hur man ska göra och så. Mm. För vi kommer liksom gå in på alla de här grejerna nu. Men hur, finns det någon risk med att stämpla en person som psykopat? Ser ni också att det är många som gör det, som blir hobbydiagnostiker? Ja. Vad heter det? Man ska aldrig bara slänga sig med ordet psykopat. Det tycker inte jag. Det är därför vi trycker på att vi pratar om psykopatiskt beteende. Ja, och sen så absolut. Och man kan inte bara säga att för att göra en riktig diagnos måste en riktig psykiatriker som kan där sitta och en prata. Kliniker. Kliniker, sitta i flera timmar och prata med en person och de får göra olika tester och så. Men man kan märka beteendena och därmed försöka hålla sig undan eller så. Men nej, man tycker inte man ska gå och springa och sätta diagnosen på folk. Vi brukar skoja och säga att man ska inte ha med sig våran bok på första dejten och sitta och checka av. Nej. Då är väl alla psykopater. Men det var en som berättade att han hade läst våran bok innan han skulle gå på en dejt. För han var så orolig. Ja. Och vi har ju också hört hur människor är naiva eftersom vi har intervjuat och samtalat med så många. Mm. Men så, alltså, för att summera, ni har ju sagt det i och för sig, men det finns ju säkert många som sitter i fängelse som är psykopater. Ja. Jag tror man säger 25% är det. Det är så pass. Ja, jag tror att det är 25%. Av de som sitter i fängelse. Av de som sitter i fängelse. Men det jag tror så många kan vara frustrerade över, speciellt i arbetsplatser, och det är därför ni har skrivit boken säkert, är att vissa psykopater har ju den till en grad som är så jäkla skickliga, och det går liksom inte att sätta fingret på vad fasen det är de gör som stör allt och alla hela tiden. För de är ju så charmiga uppåt säkert med chefen. Så är det. Och sen så liksom förstör de allt annat. Och det går liksom inte att peka på en grej i många fall. Nej, och vi brukar ju rekommendera folk att börja skriva ner helt enkelt. Dokumentera det de är med om. Så att de kan upptäcka om det är ett mönster. Mm. Händer det upprepade gånger? Och vad är det som händer? Alltså allt ifrån liksom, den här personen ljög om den här situationen. Exakt. Ljög om den här situationen. Ljög om den här situationen. Ja. Exakt. Ja. Eller manipulerade mig, tog över mina powerpoints och så vidare och så vidare. Mm. Så att jag kom för sent fast det var den som kom för sent. Alltså det finns ju mycket där som... Mm. Ja, de jobbar ju mycket med det som kallas för gaslighting som betyder att man får en andra, alltså psykopaten får en andra att tro att det är den som är galen. Mm. För det här är intressant. Gaslighting heter det. Mm. Berätta gärna lite mer om det. Det går ut på att gradvis bryta ner personens verklighetsuppfattning, skulle man kunna säga. Och det kommer från den här filmen med Ingrid Bergman som heter Gaslight, som kom på 30-talet tror jag. Och där hon spelar en kvinna som och hennes man då vill få henne att tro att hon är galen. Så det är en gasljus, en låga där som fladdrar, men han säger till henne att den fladdrar inte och allt sånt där liksom, som hon upplever, säger han, nej, så är det inte. Mm. Och så är han snäll emellan också. Ja, exakt, så är de snälla emellan och sådär. Men sen så det börjar med små grejer, så här, men hade inte du köpt smör igår? Nej, ja, det var du som skulle köpa smör. Jaha, så här, men vi trodde vi hade kommit över, så nej, det var du som skulle köpa det. Jaha. Och sen trappas det upp, så här, men var det inte du som skulle, och så vidare och så vidare. Och till slut så blir det hela stories om vad den här personen tror att är sant, men den andra säger bara nej, det här stämmer inte alls. Och det kan vara det handlar om stora penningtransaktioner och allt möjligt, men det var ju du som skulle betala handpenningen på huset här. Nej, det var faktiskt du, det hade vi kommit överens om för länge sedan. Och om man har på tillräckligt länge så, och i det här så ingår också att de isolerar offret från sina vänner och bekanta för att de inte ska få tillbaka sin verklighetsuppfattning. De kan till och med snacka skit om vänner och bekanta. Säga, du ska inte umgås med den där, du vet. Han vill dig bara illa. Mm. Jag är säker på det. Men såg du inte förra gången och så kommer det, så börjar det gro. Liksom. Men det är nog så här. Så det de vill är att den enda de ska lita på sen är psykopaten själv. För det är den som beskriver verkligheten för dem. Så himla äckligt. Ja, det här är en otroligt
läskig manipulationsteknik, en av deras värsta som de jobbar med. Men om man då har dokumenterat, om man liksom redan när man börjar känna i magropen att det här är något som inte stämmer, för magkänslan, den är ju till för att upptäcka problem, men man måste föra upp det högre upp, hit upp till hjärnan. Och då tittar man ju mer på fakta, och då behöver man ha dokumenterat. Till exempel om du ska gå till en psykolog, psykiatriker som jobbar med det här, eller någon som kan hjälpa dig, då behöver du kunna beskriva det. Ja, jag sa det här, jag var med om det här, och då fick jag det här tillbaka. Då men det måste det vara så svårt, alltså, för ofta är det kanske lite för sent, och i början kan jag tänka mig att de här människorna som är utsatta försöker ursäkta deras beteende för sig själva och för andra, va? Att så här, men det är lugnt, den här mår ingen bra, och, ja, eller det är nog jag, det är nog jag, jag har nog missuppfattat, och det är för att det ligger så mycket skuld och skam i det här. Man känner väldigt mycket skuldkänslor och skam att man kanske till och med har gått på en sån här persons beteende, skam att man inte har varit starkare. Men det är inte det handlar om. För de här personerna är otroligt drivna, otroligt tränade i manipulation. Och efter manipulationen så kommer ju hoten. Ja, men gör du inte så här så... Och sen kommer våldet. Och då är man oftast väldigt nedbruten. Så man måste titta på, har jag blivit manipulerad? Skulle det kunna finnas under en period och se ett mönster? Och sen har det börjat komma hot. Och sen om det till och med har kommit våld, ja, men då ser man ju manipulation, hot och våld. Då är du i den trappstegen. Och då... På tal om att liksom erkänna att man har blivit lurad, det var någon så smart som sa det någon gång att det är enklare att fortsätta vara lurad än att erkänna att man har blivit lurad. Och det är lite det som du är inne på. Det ligger nog lite i det. Det är, vi uppmanar alla, vi skriver om det också i vår senaste bok, Psykopater Online, att om man börjar dejta och såna här tendenser uppträder väldigt tidigt, så ska man vara väldigt vaksam. Problemet är när man blir kär. Därför då går det limbiska systemet i spinn, och man har omdömet är inte på topp, kan man säga då. Det är det som ingår i att bli kär, att man ser ju bara det fina med den andra personen. Det var en kvinna som skrev också privat då, för hon kunde inte skriva där ute, om en story som hon har. Så jag tänker att vi tar upp det också. Och hade både strul i privatlivet och på arbetsplatsen. Så hon hade blivit, ja, och, men det jag tror, vi ska läsa upp den sen, men jag tror att hon då hade blivit lite bättre på att då identifiera den här kollegan, eftersom att hon hade varit tillsammans med någon psykopat. Men hur ska man göra där? Så jag tänker att vi tar den, så får ni ge lite tips och tricks och råd där. Det som jag tänkte bara fråga innan där, har de respekt för auktoritet? Alltså typ mamma, pappa, chef, kändisar? Inte alls. Nej. Men de förstår att de kan vara ett verktyg för dem. Exakt. Så är det. Särskilt chefen, kändisar, om det är någonting de vill fram på tv eller någonting. Ja, för jag tänker de är ofta väldigt, alltså, det klassiska sparkar neråt och slickar uppåt. Ja. Då förstår de att chefen är ett verktyg för dem. Så de har inte respekt för den. Utan det är absolut ingen respekt. Och där kan man ju ta kvinnliga psykopater då, som liksom är mer, ett drag är ju att de är mer som drama queens. Så de kan ju använda och utnyttja det här. Och de använder ju väldigt mycket flört och sex. Kvinnliga jämfört med manliga. Det är det du går in på. Ja, det var någonting som heter histrionisk personlighetsstörning. Ja, exakt. Förlåt att jag förstör er. Nej, du förstör inte. Men det här är så intressant. Det är så mycket att prata om när det gäller psykopater. När man nu börjar djupdyka lite. Så det är väldigt intressant. För histrionisk personlighetsstörning. För det är det som är... Det är drama queen. Drama queen. Det känner ju alla till. Ja, och de här kan gråta på beställning. Och det finns en kraftig narcissism i det också. Man vill alltid stå i centrum. Och får man inte stå i centrum, så gör man vad som helst för att återta centrum. Och de kan ofta också då klä sig väldigt utmanande och spela väldigt ofta på, alltså, någon sorts extrem kvinnlighet. Och det här narcissistiska, extra narcissistiska, det är lite talande för den kvinnliga psykopaten då, eller? Det skulle jag säga, om de har dragit av den här histrioniska personlighetsstörningen. Och de kan vara lika våldsamma som de manliga. De kvinnliga psykopaterna, de som är våldsamma, de kvinnliga psykopaterna, de kan vara lika våldsamma som de manliga. Och det glömmer man bort, för vi har ju träffat och samtalat och intervjuat med väldigt många män som har blivit hårt drabbade. Stora, starka män, jag uttrycker mig slarvigt här nu, men killar som har varit långa och tränat och allting, som har fått så mycket stryk av
kvinnor som har varit mycket mindre och sådär, men de har varit helt nedbrutna. Mm. Eller, de blir, ofta blir de ju tagna med sån överraskning, ja, så att de blir ju chockade utav den kraft som kommer från de här kanske mindre kvinnan då. Och ofta har vi märkt att de har blivit utsatta för väldigt mycket gaslighting. Mm. Så att de har blivit nedbrutna, kanske börjat druckit för att det är mycket skuld och skam. Att en kvinnlig kanske är psykopat och har rått på dem. Så att de vågar inte prata med någon om det här. Nej, har det är fortfarande skambelagt tyvärr. Att män som åker ut för våld i relationer av kvinnor, det är, men fortfarande, det kommer ju mer och mer att man pratar om det, och det tycker vi är bra. Mm. Ja, och att man pratar om våld i nära relation även i män. Liksom. Ja. Ja. Inte för att det är extra mycket synd om dem, det är inte det jag säger. Nej, nej. Nej, nej, absolut, men inte att det blir dubbelt för att de redan är en skam att bli lurad och sen så att de ska vara för maskulina. Och ja, precis. Och det är svårt nog för kvinnor att berätta om att man är med om det här, men, och för männen är det då, precis som du säger, det är på något sätt någon sämre maskulinitet eller vad man tror har för bild. Liksom. Och det är ju lite dit vi kommer i liksom till datingvärlden. För ni har ju skrivit en bok också om hur det är i dating appar. För där är det lite extra lätt att vara en psykopat och florera där. Mm. Varför då? Det är en helt ny arena för psykopaten att verka i. Här har de ju möjlighet att lägga ut 10 fiskenät. Eller 100. Eller 1000 på en gång. Och sen bara sålla. Så de kan manipulera väldigt snabbt och väldigt många på en gång. Det är också så att det bygger på en viss form av narcissism. I och med att det bygger på bilder bara. Så liksom, om man inga problem med att liksom visa upp sig bara över kropp och så vidare, så har man ju då ett försteg där för att liksom börja manipulationen. Och sen så finns det en anonymitetsfaktor också där du kan. Alltså när man konverserar med någon via en social media-app eller en sån här dating-app, så kan du i princip hitta på vad som helst. Det är ingen som har sett dig än eller träffat dig än. Du skriver ju bara text. Liksom. Mm. Och det har ju visat sig också, vi har ju pratat med Andrew Nevin i Kanada som har forskat på att även vanliga människor blir mer psykopatiska online. Okay. Därför att de här markörerna för att man pratar faktiskt med en riktig annan människa på andra sidan försvinner. Och sen har man också sett att människor som är online tror sig känna, alltså de känner sig mer trygga. För de kanske sitter med datorn i knät i sin säng i en pyjamas och ingen kommer åt dem. Men det är helt fel attityd egentligen. För att, klassiska näthatet egentligen, eller? Att det är lättare att vara näthatet. Ja, det är ju också det är ju samma mekanismer. Men det som är här är att man kanske när man, om man har chattat med någon några gånger hemma, som du, som Lisbeth sa, i någon trevlig miljö, så här, då har ju den här personen nästan varit hemma hos dig. Så forskarna, då är det lättare att gå på det här sen, liksom att sen träffas eller faktiskt ta hem dem till och med. Och forskarna säger också att det här är, vad heter han, Peter Jonasson. Jonasson, ja. Han säger att det är, online är ju liksom som en stor pöl med rovdjur som vi kommer drunkna i nästan. Och han säger också att de här rovdjuren, psykopaterna och de med starka psykopatiska drag, de utnyttjar nattetiden, eller hur? Att alltså, det kognitiva går ner. Precis. Det kognitiva hos vanliga personer går ju ner på natten. Vi är alltså inte lika alerta. Mm. Så de utnyttjar det, precis som vanliga rovdjur. Alltså. Så de har de hellre liksom då konversationer de. Då. Så att det är ofta så här väldigt, alltid sent och sådär. Då ska man börja tänka lite om det finns andra markörer kombinerat med det här naturligtvis. Vad är det här liksom? De skriver också språket, kortare meningar, konstiga avstavningar. Kan vara mer aggressivt också redan från början, eller att också gå rakt på sak och börja prata om pengar och sånt där. Låna pengar. Fast man kanske inte ens har träffats kan det komma in snack om pengar och sånt. Och då kan skriva så här: ja, vad du är vacker. Nej, nu måste jag gå och skita. Alltså det är väldigt abrupt och väldigt inte någonting som jag skulle göra, eller jag tror inte Mike skulle göra. Men det är någonting som man automatiskt kan tänka att det här var konstigt. Ja. Och då är det en del som har sagt så här, men tänk om man har dyslexi eller sånt där. Men det sker, man märker skillnaden. Därför att en person med dyslexi, man kan se att det stavar konstigt som, men det finns ju andra markörer i här. Alltså de här avstavningar som du säger, men även liksom själva tonen i språket. Aha. En grej som jag skulle vilja ta upp som är väldigt viktig då när det gäller också den här kommunikationen, det är att psykopater är väldigt duktiga på att redogöra för händelseförlopp. Men de kan inte uttrycka känslor.
Så att om den börjar berätta så här, igår gjorde jag det, sen gjorde jag det och sen gjorde jag det. Om du då skriver en motfråga så här, hur kändes det? Då kan de inte redogöra för det. Utan då kommer det något nytt istället. Och det är likadant, har man ju sett, vi har också sett sådana förhör med sådana här psykopatiska mördare. Då kan de berätta så här, ja, först åkte jag till macken, sen köpte jag en glass och sen åkte jag hem till tjejen och sen sköt jag henne och sen stoppade jag henne i bakluckan. Sen åkte jag och käkade en hamburgare och sen åkte jag och grävde ner henne. Inga känslor. Alltså helt så bara berättar händelser, och det kan de göra ganska mycket. Och det här är någonting som man kan tänka på både rekryteringssammanhang och allt möjligt faktiskt. Ja. Att det är folk som bara kan berätta massa grejer. Ja, men hur kändes det? Vad har du för känslomässig relation till det här du har varit med om? Kan de inte redogöra för det? Då kan det vara en varningssignal. Så sjukt även i relationer tips. Faktiskt, att prata online i början lite mer. Fråga, men hur kändes det? Hur upplevde du det? Och så vidare. Får du bara fakta tillbaka, då skulle jag nog faktiskt börja undra om man har chattat eller skrivit till varandra flera gånger tillbaka. Riktigt bra tips. Alltså, kolla av känslor. Hur kändes det? Hur kändes det när din mor eller far gick bort eller bror gick bort? Och de pratar sällan om sin barn. Vill de byta samtalsämne då ofta? Eller? I stort sett. Ja, det vet jag inte alltid. Men alltså, de vill ju inte prata om sin bakgrund och sin barndom. Sitter du öga mot öga med dem så distraherar de det bara. Vad obehagligt. Många har ju berättat för oss, särskilt i researchen för den senaste boken, om hur de har aldrig känt sig så sedda som när de sitter i den här första eller andra dejten med den här personen. För de lägger allt fokus på dig, och det är inte för att de är intresserade av det, utan för att de vill ha ut information. Mm. Men de vill väldigt snabbt gå över från att skriva online till att ses. FaceTime och sen ses i verkliga livet. För det är när de träffar någon live som de ännu mer kan ta in dig i sitt space och manipulera dig ännu snabbare och hårdare. Mm. Så det är också ett tecken om de är för snabba på det att vilja gå vidare. Och det är just tillbaka till rekrytering, så frågade en av de som hade frågor som jobbar med rekrytering, tror jag, eller så var det någon chef som ville anställa. Mm. Liksom, vad är det för mönster man som kan påvisa liksom, drag av en psykopat vid en rekrytering, och sen vilka frågor skulle man kunna ställa om man misstänker det här? Men jag skulle vilja säga det här med psykopatens CV. Du vet, om det är en sån här som svarar snabbt på alla svar och har de perfekta svaren. Jag skulle vilja säga enkelt sagt, är det för bra för att vara sant? Ja, men då är det. Väldigt ofta i alla fall. Ja. Och man ska, och viktigt att ställa kontrollfrågor, därför att de här personerna kan dra igång med rätt fantastiska historier. Då säger det du vill höra, men det kan också vara så här, men vänta lite nu. Paddla han ner för Amazonas och gick på college i Seattle samtidigt här. Om sådana grejer dyker upp så ska man kolla det. Mm. För de ljuger obehindrat. Alltså ett CV är inget problem alls för dem att förfalska. Men det de glömmer bort ibland och är dåliga på, det är sina egna motsägelser. Så är det fantastiskt, men också motsägelser. Kolla, kolla, kolla. Var nogsam med referenser. Jag är ju en HR-människa. Jag har ju varit HR-specialist och HR-chef och HR, you name it, strateg. Mm. Så jag känner ju väl till det här. Särskilt i rekryteringssammanhang så är det ju en liten känslig situation. Man ska ju få den här andra personen, kandidaten, att känna sig bekväm och öppna sig. Man vill ju få ut information från dem. Men man får vara observant. Är det vanligt för psykopater att lura terapeuter och psykologer också? Vanligt vet vi ju inte. Om det. Nej, men det har ingen forskning går på. De ens? Nej, men vi kan ju berätta vad man gjorde i USA som slog väldigt fel. Och det var ju att man lät sådana som var dömda då för, alltså män då, dömda för våld i nära relationer, hustrumisshandel som det kallades för. Då fick de välja om de var förstagångsförbrytare mellan att gå i terapi eller att sitta i fängelse. Det var ju väldigt många som valde det, och terapi såklart. Men då ska man veta att 25% minst utav de som har utfört det här brottet är psykopater. Och det forskningen har visat däremot, det är att om man sätter en sån här person i terapi så blir de värre. Därför att då lär de sig ännu mer manipulationstekniker. Liksom, hur man kan liksom, för en terapeut fiskar ju ur grejer. Mm. Jaha, det är så här man gör. Och så blir de alltså värre istället. Alltså de lär sig om mänskligt beteende och hur de kan utnyttja det ännu mer.
terapeuten gör ju sitt goda jobb, såklart. Det är ju ingenting. Men, så som, men en, som en dator så lär de sig algoritmerna över hur man manipulerar i stort sett. Det kan man säga. Och jag skulle vilja säga, gå tillbaka lite till det här med rekrytering, att där ska man veta också att de är väldigt skickliga på att kunna manipulera, har visat sig, psykologiska tester. Mm. Så att det liksom räcker inte till riktigt. Men är man osäker, då tycker jag att man ska verkligen ta referenser och ta flera referenser om man känner det minsta osäkerhet. Och man är i den liksom där man verkligen behöver anställa, man är inte 100% säker, man vill ju tro på människan om man anställer. Vad kan man göra? Nu är det ju troligtvis finns det 6 månaders liksom uppsägningstid som man kan ju testa. Mm. Men vad kan man göra under den perioden för att liksom då begränsa? Ska man försöka se om det finns saker som inte stämmer med vad den säger, det är känslorna och sen... Alltså en psykopat, en riktig psykopat eller med starka psykopatiska beteenden, den kommer ju inte att leverera. Den kanske har sagt sig vara superduktig och snabb och effektiv, och, men den kommer inte att leverera och jobba häcken av sig, om jag får vara slarvig här och säga så. Så det kommer ju märkas ganska snabbt och tydligt. Den kommer också, bara för att den roas av det, men också för att manipulera, sätta igång olika oroligheter på arbetsplatsen. Liksom använda sig och skapa intriger så att folk blir osams. Men också försöka få hakar på, eller vad säger, hur säger man? Jag hakar upp folk, på olika sätt. Kanske se till att jag hjälper dig och sen är det kört. Liksom. Mm. Ta reda på information om, som de då kan skärma ur de här personerna som de sen kan använda emot dem istället och sådana där saker. Men det är svårt att se. Jag tror att har du väl kommit till det stadiet att du säger så här, men nu anställer vi den här personen, då har du nog liksom på något sätt tagit bort filterna redan och släppt in den här. Då ska det ganska mycket till sen, i alla fall inledningsvis, för att du ska förstå att, jag tror inte man tänker så här, han kanske är psykopat, ska vi prova i 6 månader? Mm. Så det. Ja, jag tar upp den här personens story, är det okej? Okay? Vi bryter av den och sen så kör vi lite fler frågor. Om det är okej för den personen. Ja, absolut. Jag fick godkänt att berätta om den här storyn utan att ta upp namnet då, såklart. Mm. Hon skriver så här: jag var tillsammans med en man som jag misstänker är psykopat i 1,5 år, och jag har även en kollega som jag tror har vissa drag av detta. Det finns mängder av retoriska tips man kan använda när någon använder härskartekniker och så vidare, men funkar dessa tips bara på inom citationstecken normala människor? Jag tycker själv att jag är ganska duktig retoriskt och bra på att kommunicera, men när jag till exempel sa till mitt ex, när du gör så här så känner jag så här, så reagerade inte han med någon slags naturlig insikt i form av oj, det förstod jag inte, eller jag ska tänka på det, utan det skapar bara mer trubbel för mig, vilket då i mina ögon leder till att det enda sättet att resonera med en psykopat är helt enkelt att inte ens ge sig in i det, utan håll dem så långt borta från dig som det bara går. I jobbet blir det ju svårare. Vad är tipsen där? Och om man inte kan resonera, vad ska man göra då? Min kollega är här 40 timmar i veckan, vare sig jag vill det eller inte. Ska jag byta jobb eller går det att ändra på en sån person? Ja, och sen skrev hon, avslutade hon med då att jag tycker att det pratas alldeles för lite om det här ämnet i samhället. Psykopater accepteras tyvärr i flesta kretsar, vilket ju leder till sämre livskvalitet för den andra delen som måste dras med det här. Barn till det här var en liksom en aspekt jag inte har tänkt på överhuvudtaget. Barn till psykopater till exempel, som ofta får som får hjärnor likt barn som har växt upp i krig, skriver hon, har hon sett någon forskning. Ja, trauman. Med andra tillhörande symptom som sedan sitter resten av livet många gånger. Så det var väl frågan i stort sett att i relationen så kunde den personen egentligen ta sig därifrån, men i arbetet, hur gör man? Mm. Och, ja. För då är man ju på arbetsplatsen 40 timmar kanske, precis som den andra personen, och du kan ju inte göra om den. Den kommer aldrig ändra på sig. Det är helt omöjligt alltså, att bota dem just nu. Jag vill inte säga så, för att forskarna är ju oense om det. Så att, och i och med att vi försöker alltid ta avstamp i det. Så, men du kommer inte kunna ändra på den här personen. Du kommer få antingen ett, förhålla dig till det och bli mer av en observatör. Försök att hålla dig så långt bort ifrån den här personen som möjligt.
Det här är ingen person som du ska samarbeta med. Eller, men ibland tvingas man ju in i samarbeten med en sån här person. Och då skulle jag hålla mig väldigt neutral, göra mitt jobb, se till att ha fokus på ditt jobb, för de vill väldigt ofta se till så att du glömmer ditt jobb eller inte gör ditt jobb. För då har de någonting att peka på. Så se till att fokusera. Håll fokus på ditt arbete och arbetsuppgifterna. Sök dig till andra personer. Ibland är det människor som berättar för oss. Men jag har, och vi skriver om det i våra böcker också, så man kan få tips om det där. Men jag gick till chefen. Men då kanske chefen har blivit bästa vän med den här. Så då är man bakbunden. Så visst ska man ju säga så här, ta dig därifrån och så. Men det är inte alltid så lätt. Folk har åtaganden ekonomiskt. De kanske har barn, hus och så vidare man ska betala av. Så det kan ju vara över en längre tid innan man får ett nytt jobb. Men börjar det bråka rejält på det här sättet, då skulle jag söka ett nytt jobb. Och grundregeln på något sätt att lägga till det, det är ju att aldrig gå i clinch. Därför du kan inte vinna. Och som sagt, precis det här som hon tog upp med retoriska tekniker och så vidare, det var ju det som gjorde att vi började skriva om det här. Som vi lär ut. Det fungerar inte på de här personerna. Mm. Så ibland brukar vi skämtsamt säga så här, men du får tänka dig som att du möter en galen björn i skogen. Liksom, spela död. Alltså, det vill säga, interagera inte. Men kan de bli ännu mer störda av att de inte får alltså, någon form av motfight också? Ja, fast de har ju inget tålamod. Så märker de, okej, om du inte har någonting, om du visar att nej, men jag har ingenting som den här personen kan få, så att säga. Jag delar inte med mig eller jag berättar inte så mycket om mig själv privat. Så jag tycker, kommer man ny till ett jobb eller det kommer en ny person som man känner bara det här är något konstigt med. Försök, ett tips är ju liksom, berätta inte så mycket så snabbt om dig själv. Utan håll liksom lite på saker och ting. Så svaret på frågan om man kan manipulera en psykopat, det är helt omöjligt. Alltså den duellen, eller hur vi ska uttrycka det, de är ju experter då på manipulation. Det går inte att vinna. Nej. Och det finns ju vissa som så här, nu, jag verkar i Stockholm och jag brukar väldigt ofta säga till mina vänner liksom, tycker ni inte om ditt jobb, byt bara. Och speciellt inom vissa yrken som, där det finns en drös med jobb och det är arbetstagarens marknad. Men det finns ju de som bor i mindre orter eller är nischade, är ingenjörer där det finns kanske 3 arbetsplatser i hela jäkla Sverige. Och man kanske trivs med sina arbetsuppgifter och med kollegor, de andra kollegorna. Ja. Och det är många parametrar. Hålla sig borta, det kanske är svårt, man är exakt samma arbetsgrupp med den här personen och jag misstänker att de är experter på att hitta, ja men den här personen är, liksom, kan jag manipulera, den håller sig borta, jag går dit och håller på. Vad ska de göra? Ja, men ännu en gång, vad ska de göra? Du har svarat på det lite grann, men jag vill bara gräva ännu mer här. Jag kan gärna svara lite till. Jag skulle säga så här, läs alla våra 3 böcker. Du måste lära dig mer och det är därför vi brinner för det här. Det är därför vi har tagit oss all den här tiden och skrivit de här böckerna. Folk måste lära sig mer. Det är därför vi försöker vara ett språkrör och sätta ljuset på det här ämnet. Därför ju mer du vet, jag tror att vi är inte lika lätt manipulerade nu efter de här böckerna som vi var innan. Mm. Jag tror inte det är lika stor chans att kunna manipulera oss. Vi kan bli manipulerade, men lär dig mer. Kan 2 psykopater dras till varandra och ha en relation? Det är inte så troligt. De forskare vi har pratat med säger att de förmodligen så tar de ut varandra på ett sätt som gör att de inte, alltså de ser snabbt, det här finns inget att hämta för mig. Däremot så har ju James Fallon beskrivit hur en primär psykopat och en sekundär, alltså de är mer rena så, sociopat, psykopat, skulle kunna samarbeta. Så han har tagit exempel med terrororganisationer där de som leder terrororganisationen ofta är psykopater. Mm. Men de som utför dåden är sociopater. Som alltså har blivit manipulerade av psykopaterna att göra de här grejerna. Det kan man inte säga liksom, applicera så ser alla terrororganisationer ut. Men det var vad han sa. Diskriminera inte mot terrorister nu. Nej, precis. Nej. Måste vara PK här. Ja, men det kan bli löpsedlar i Aftonbladet. Ja. Nej, men alltså, att det, som en dynamik så kan en primärpsykopat och en sociopat samarbeta. Mm. Särskilt i kriminella sammanhang. Och hur hanterar man en familjemedlem eller någon som man har nära då? Ja, samma vet regler? Du, jag måste säga till dig, det är så många som har hört av sig under alla de här åren som bara, kan ni inte skriva en bok om en psykopat i familjen, hur man hanterar det? Vi har ju stöttat och hjälpt många
som har blivit drabbade, som tror sig ha blivit drabbade i alla fall. Hur gör man? Ja, det här är problematiskt. Mm. Jag brukar säga att man ska döda dem. Nej! Man brukar skoja och säga, sätt dem i en bur och släpp bara ut dem när ni vill ha lite kul. Liksom. Ja. Ja, lite kombucha och sen... Ja, yes. Sen bara, nej, men alltså det är ett jätteproblem naturligtvis. Så, vi har ju folk som hör av sig bara, min bror är psykopat, ja, min syster, min man och ja, så vidare. Någon farbror eller du vet sådär som ställer till det för hela släkten och sådär. Och det är ju jättesvårt. Alltså. Men och där många tror att den här personen är en fantastisk person. Ja, jag ska nog vilja gå tillbaka till det du sa. Alltså man, att lära sig så mycket som möjligt så att man märker, vänta lite nu, det här är inte okej, okay, det här är inte normalt. Jag backar från den här situationen. Jag tar mig ur den på något sätt om möjligheten finns. Mm. Men om man borde ju veta det efter liksom 20, 30, 40, 50 år med den här familjemedlemmen då vet man om det och det försöker hålla sig så långt. För man måste ju älska den personen också. Det blir så många dimensioner i ett familjedrama. Ja, det att det är komplext. Jo, men vi har ju som jag berättade människor som skriver för hand långa brev och då är det ju ofta familje problematiken med en psykopat i familjen. Det kan vara att de är diagnostiserade också, som de berättar om för oss i alla fall. Och beskriver det, att det är hemskt. Men det kanske är deras barn eller deras partner eller deras syskon har vi. Vi har haft många som har beskrivit att syskonen är psykopater där de har klippt av allt hår på natten. Herregud. Där föräldrarna sover med låsta dörrar för de vågar inte ha dörren öppen. För barnet som kanske är 8, 9, 10, ja, ungt barn. Annars de vet inte vad barnet ska hitta på. Liksom just den här frågan då, vi får ju den också. Mm. Vad ska man göra? Och det handlar ju mycket om att lära sig mer och sen så försöka då undvika sådana saker som att låna ut pengar eller ha affärsförbindelser med såna här personer. Jag senast idag så träffade på en man som vi har pratat med tidigare och jag gick bara förbi deras kontor egentligen och vinkade faktiskt in genom rutan så här. Och så sprang han efter mig och ropade så här, Mike, så här. Ja, du vet den här som vi hade problem med. De var tre stycken partners. Vi har köpt ut honom. Ja, så ja, det var det bästa ni kunde göra. Ja, vi är så lättade. Det är en helt annan miljö för oss att jobba nu. Ja, det kostade några spänn, sa han, men det var det värt. Mm. Så att i sådana sammanhang där man kan liksom göra sånt, köpa ut eller på något sätt göra, då tycker vi att gör det. Mm. Men det är ju en stor sorg för familjen till exempel. Ja, en familj kan man inte köpa ut på. Nej, då dödar man dem. Ja, precis. Ja, precis. Mm. Jag ska ta upp några av de här frågorna då, som vi har fått in och sen ska vi försöka runda av det här på ett snyggt sätt. Det finns ju som ni förstår tusentals frågor men ni är ju alltid välkomna tillbaka hit och prata om dels det här och lite andra grejer. Jag misstänker att jag har svarat på den här frågan redan men är det möjligt att utnyttja en psykopat till något positivt på en arbetsplats? Ja, då är det där som jag brukar skoja om och säga att det optimala är att ha en psykopat i en bur på jobbet och sen släpper man ut den och man behöver ha lite extra energi och lite fart. Och lite roligt. Aha. Problemet är att du får aldrig in dem igen. Nej. Ja, det är mörka grejer på gång här. Ja, men alltså, det är ju så här, det finns ju kortsiktiga fördelar men de är också väldigt, väldigt kortsiktiga. Och, och kan kosta väldigt kan mycket. Kosta väldigt vad mycket. Kan det vara? Typ. För det är den här energin, det händer grejer och därför så kan man förledas och tro att de har en exekutiv förmåga och så vidare, det händer grejer. Men det är alltid på kort sikt, det blir alltid en bakslag, alltså en rejäl baksmälla. Om du behöver ha någon som tar en oerhörd risk eller någonting sånt där, så kan ju de göra det, för de är ju aldrig rädda överhuvudtaget. Nej. De har ju en låg aktivitet i amygdala till exempel. Finns det konflikträdda psykopater? Nej. De gillar konflikter alltså? Älskar konflikter. Okej, okay, då har jag diagnostiserat några stycken fel. Förlåt alla som jag har diagnostiserat som psykopater. Du ska inte diagnostisera. Du är inte bara i mitt egna huvud. Ja, jag har inte sagt det till någon. Nej, vad bra. Jag säger namnen till er efteråt. Ja. Ja. Nej, men det är som Mark säger, du har ju med amygdalan att göra. Mm. Och det betyder? Alltså den amygdalan styr ju fly- eller fäktarresponsen i hjärnan. Okay. Och de är aldrig rädda. Så att konflikter för dem, det är liksom bara bra underlag för att kunna manipulera folk ytterligare. De är inte rädda för att ta en konflikt. Okej. Okay. Kanske en av de mest intressanta frågorna. Vilka har störst risk att falla dit för att antingen komma i en nära relation eller
bli lurad av en psykopat? Ja, men om man är i en... Alla människor hamnar ju i livet i någon liten svacka eller någon liten skör situation över tid. Och det utnyttjar ju dem. Om du vet med dig att du är en person som också snabbt öppnar upp och berättar mycket, var återhållsam. Om du vet med dig att du är i en känslig situation, var lite mer uppmärksam. För det är ju sånt de utnyttjar. Men också intressant, Sandra Brown som vi pratade med i USA som har forskat på det här med just offersidan. Hon visar att de kvinnor som råkade ut för de här männen var inte som man kunde tro kanske någon sorts svaga kvinnor, utan det var kvinnor med högstatusyrken, advokater, läkare, skärpta kvinnor alltså. Men som samtidigt också hade då på en skala där man kan mäta så väldigt hög empati, så de bryr sig om andra människor trots att de är väldigt då liksom själva ska säga, men också äventyrslystna. Och då kommer den här mannen sveper in som är liksom som kan ta med dem på äventyr och vara spännande och grejer. Så att, men så blir de helt manipulerade och helt förkrossade. Alltså hon nämnde en historia om en kvinna som hade jobbat, haft ett högt uppsatt jobb i Vita huset som var typ låg i fosterställning dygnet runt efter en sån här relation. Så att det, det är inte liksom de här... De går på alla som har något som de behöver. Så har du status, pengar eller makt, så är du också i riskzonen om du samtidigt har hög empati. Mm. Och de här som faller dit, och de blir ju nedbrutna självförtroendemässigt, och jag har ju sett det som sagt i en vän och flera vänner som liksom blir nedbrutna självförtroende, beklagar, självkänsla och lite blir så osäkra, är det fel på mig? Gaslighting. Gaslighting. Ser ni och har ni sett många som kommer tillbaka eller bygger upp det här tillbaka igen och blir ännu starkare eller något, någon positiv liksom? Ja. Vi har ju de vi har samtalat med, många av dem vi har samtalat med har ju fått en förståelse när de har läst våra böcker och när vi har pratat om det här. De har sett oss på TV eller i radio och tidningar och det. Och det har vi ju fått bekräftelse på, att då när de har läst böckerna och fått en förståelse för vad de har varit med om, då har de blivit starkare. Mm. Ja, och sen att de som har jobbat då med att bygga upp sin inre självkänsla. Ja. Mm. Och där pratade vi med Marit Jonsson på Stockholms universitet som har forskat på självkänsla. Och då har det visat sig att har man svag inre självkänsla, men man kan ju vara framgångsrik och ha en bra så kallad yttre självkänsla, men då är det beroende hela tiden av beröm, att andra säger att du är framgång. Bra, men du har en inre, dålig inre självkänsla, och det här pinpointar i psykopaterna. Men de som lyckas då bygga upp den inre självkänslan, och det kan man göra även i vuxen ålder, de utvecklar då kan man säga en ny styrka och ett, jag kan inte säga immunitet för det är ingen som är, men ett skydd i alla fall mot att åka dit igen. När du inte är beroende av yttre smicker och beröm och sånt, då är du starkare i dig själv. Mm. Det där var riktigt bra tips. Om vi ska försöka summera upp med säg 5 stycken varningssignaler som man ska akta sig för hos psykopater. Ja, jag skulle vilja börja med att säga, om det är för bra för att vara sant, då är det oftast det. Jag säger också som James Fallon säger, om du får en magkänsla av att det är någonting här som inte stämmer, då är det ofta så, och då behöver du titta på fakta. Vad är det då den här personen gör eller säger? Också det här med att om en person börjar prata om pengar väldigt tidigt i relationen, även om det är en vänskapsrelation, alltså försöker låna pengar eller börja prata om din ekonomi väldigt mycket och så här, det är ett varningstecken. Och när det gäller online-kommunikation då, e-mail och så vidare, då är det väldigt mycket det här känslolösa språket. Alltså man redogör bara för en massa händelser men kan aldrig uttrycka känslor. Och sen också mycket motsägelser, både verbalt och i skrift hos den här personen. Att, men vänta nu, igår sa han att han var från Kiruna och idag är han från Umeå. Stämmer det här verkligen? Alltså, så den typen av signaler är viktigt att hålla koll på. Och ni får lämna mig några tips till någon som är i en utsatt relation. Vi har ju gått in på det nu. Men bästa tipset för relationen, bästa tipset på jobbet, och en viktig grej som vi har missat är, om man är utsatt, chefen är psykopaten, och vad fasen gör man då? Finns det några instanser? Kan man ringa någonstans? Finns det någon hjälp? Så? Förutom att köpa era böcker såklart. Ja, om vi tar det här med relationer,
så vad ska man göra? Alltså man är ju verkligen i en utsatt situation och det är ju, som vi har berättat tidigare, väldigt svårt att bara lämna. Jag säger som Mark, jag vill återkoppla till det han sa. Jobba på att stärka självförtroendet. Se till att få små stunder i alla fall där du fokuserar och stärker dig själv. För att sen bygga vidare och kunna ta sig därifrån. För det är inte bara att gå. När det gäller frågan om ifall man har, om man nu misstänker att det är chefen som är psykopat och det finns ingen instans över den så att säga. Så det första vi brukar säga är att man ska dokumentera för att kunna, det kan vara så att det måste hålla juridiskt. Och då måste du faktiskt ha en dokumentation på vad som har sagts, vad som har skrivits och så vidare. Men det är också så att man ska inte försöka ta den här fighten ensam. Utan man ska ta hjälp av, alltså professionell hjälp. Och det finns då, rent juridiskt finns det naturligtvis advokater och jurister att prata med. Och när det gäller mer känslomässig hantering så är det ju alltså terapeuter som kan det här. Bra. Och är du psykopat, gå inte till terapeut för då kommer du bli duktigare på det. Ja, eller gå dit då, om du vill bli bra på det då. Ja. Obehagligt. Ja. Ja, men i stora hela så känns det här som en relativt mörk historia alltså. Ja, alltså det är ju så här, det känns ju, man kan ju tycka att det kan kännas lite hopplösare. Det går inte att göra någonting åt dem här och det gör det ju inte heller. Men du kan ju göra åt det så att du jobbar med din egen självutveckling. Stärk din inre självkänsla, lär dig mer. Då har du också chans att snabbare upptäcka när du råkar ut för de här individerna och dra dig undan och klara dig undan helt enkelt. Och det går, det finns det många bra exempel på. Ta hjälp, var inte hjälp, ensam. Absolut. Och det är också så att det forskas ju på det här. Det verkar ju som att man börjar hitta gåtan till det, men det är långt kvar innan det finns en behandling. Mm. Men jag tror både vi hyser hopp om att man ska kunna komma någonstans i alla fall längre än vad man har gjort nu. Mm. Men precis som du har varit en hjälp kanske för din tjejkompis, om jag uppfattar det rätt, så det är så jag tror man måste göra. Man måste börja prata om det här ämnet mycket mer, för det är det vi hör. Ja. Ja, men vi måste våga börja prata om det här. När vi skrev vår första bok och var med i TV, då fick vi liksom börja med att säga, det här är ett väldigt känsligt ämne, det här kan man nästan inte prata om. Det behöver vi inte göra idag efter att ha skrivit 3 böcker och varit med åtskilliga radio, TV och tidningsartiklar med då. Alltså, det är inte lika känsligt längre och det är bra, vi är på rätt väg. Och är du vän till en person som råkar illa ut, ta den personens berättelse på allvar. Ja. Försök inte att bortrationalisera det. Han var säkert bara sur eller hade en dålig dag. Utan ta det på allvar och lyssna på det. Och kanske själv som vän läs de här böckerna för att lära dig mer. Och sen kunna tala om för din vän som kanske inte är i tillstånd att gå och köpa en bok just i det här läget. Men att kunna börja, du har läst här, att vad tänker du om det här? Liksom på ett försiktigt sätt. Mm. Men också att bara finnas där. Och att absolut inte döma personer som man säger, men kan du väl bara sticka därifrån? Det kan man inte. Eller hur kunde det vara så dum att du blev ihop med den där? Ja, men inga sådana kommentarer, utan bara finnas där och faktiskt ta emot den här personens berättelse. Det kommer att hjälpa den. Mm. Var en vän. Och sen finns det ju polis. Om det blir våld och bedrägerier och så vidare, då ska man ju vända sig till polisen. Det finns ju också kvinnojourer, som jag vet Mike till exempel var i kontakt med inför vår senaste bok, som jobbar med den här typen av problematik. Så det finns ställen att vända sig till. Mm. Om man är en vän eller familjemedlem och man misstänker att en person håller på att gå in i en relation med någon som har psykopatiska drag. Mm. Hur hård eller hur lyssnande ska man vara? Jag skulle nog ställa frågor som är... man kan ju inte bara kliva rakt in och säga så, du ska inte vara ihop med den där för han är psykopat. Då kommer de att dissa dig istället. Mm. Men om den berättar någonting som dyker upp, så här, vet du, det var så konstigt, så sa han så här och så här. Och ställa frågan, ja men vad tänker du om det då? Ja men han var nog bara hade en dålig dag, men är du säker på det då? Och sen om du kommer någon mer grej, säger, men du, vet, kom du ihåg att du berättade för mig det här, att man är ett litet hjälpminne till den här personen för att den ska kunna börja förstå och se mönster. För den här personen som är förälskad kommer att sudda bort mönster, för den vill se de goda mönstren.
Man kan behöva kliva in och nästan vara som ett litet hjälpjag till den här personen. Mm. Och hålla sig nära den här personen. Mm. Så att det inte blir den här isoleringen som de gärna vill skapa. Stör lite försiktigt, om jag kan uttrycka mig så här med då. Och vara det här lilla hjälpjag i minnen, visa på, inte döma, inte ge skuld och skam och så vidare. Utan finns där och lyssna. Mm. Nej, för det som har hänt och som flera har berättat är att de har haft en sån här relation med en person och det har varit några år, de har barn och allting, och sen så kommer de här väldigt mörka dragen fram mycket tydligare då, lite längre fram i relationen, och då har det hänt att personens egna föräldrar inte ens tror på det, men han är ju så himla gullig och charmig när ni är här jämt och han är ju så bra med barnen och sådär, för de ser inte det andra. Ta den här personens berättelse på allvar. Då kan vi, och som Lisbeth sa, börjar vi prata om det, då kan vi hjälpa varandra. Och jag menar, ju mer vi sätter ljuset på de här personerna, ju svårare får de att agera i en så att säga friskare värld. Mm. När man pratar om hur man bör bete sig, så sticker deras beteende ut mycket mer. Och då kan vi säga, ja, vänta lite, den där ska vi nog inte anställa. Kanske inte ska vara en relation med den här. Det kanske inte är det bästa för mig. Och det där tar jag som ett tips även till chefer när det kommer en kollega, en medarbetare som säger att jag misstänker att den här personen håller på att förstöra saker och ting. Liksom. Definitivt. Mm. Mm. Riktigt bra tips. Och sista frågan, sen ska jag släppa iväg er. Mm. Omgiven av psykopater, den boken, fick jag också en fråga på LinkedIn. Vad tycker ni om den boken? Ingen kommentar. Nej. Vi jobbar ju helt annorlunda. Alltså, ja, vi kan bara säga vad vi gör. Vi jobbar ju för den utifrån... har ingenting med psykopati i sig att göra, eller? Ingen aning, vi har inte läst det. Nej, okay. Det enda vi kan säga är att vi tar ju avstamp i forskning och vetenskap. Okay. Yes. Hörrni, det här har varit riktigt bra tips. Riktigt bra... herregud, jag kan inte prata längre. Avsnitt. Ja. Riktigt bra avsnitt och riktigt bra gäster, och jag uppskattar enormt mycket att ni tog er tiden. Jag vet att ni har mycket att göra, ni föreläser enormt mycket, har böcker på gång och 5 stycken böcker som finns på bokhyllorna och bokus och ljudböcker misstänker jag också. Ja, ja, inte alla men några finns som ljudböcker. Ja. Mm. Ja. Och har kommit ut i Finland och så vidare, den senaste boken och det. Så det, vi hoppas att vi kan hjälpa många med våra böcker. Det är i våran mission liksom. Snyggt. Ska jag säga att den kommer ut i Finland än, ifall det är någon finsk lyssnare. Den kommer. Den kommer. Vi ska inte diskriminera mot finnar här. Den kommer snart. Nej, men om några finska lyssnare börjar leta i finska affärer och så finns den inte, men den kommer. Den kommer. Mission är i alla fall att vi vill hjälpa andra. Och den nya boken som var på gång, vad var det? Ja. Det är lite så. Ja. Lite hemligt. Ja. Spännande. Psykopater och hemligheter. Nej, psykopater och poddar har vi skrivit. Psykopater och poddprogramledare. Ja, precis. Ja, och säljare och vd och allt vad det är. Ja. Ja. Härligt. Skämt åsido. Ja. Nej, men ni är alltid välkomna tillbaka hit. Vi får köra en repeat på det här. Och jag misstänker att det kommer komma fler frågor. Så ja, har ni frågor och diskussioner så de kan också höra av sig till Lisbeth på LinkedIn. Ja, det går jättebra. Mm. Och Mike? Vi har ju en Facebook-sida som heter Psykopater Online. Mm. Där kan man skriva grejer och man kan också snoka upp mig på Instagram. Mm. Mike Florett bara. Stort tack och ni ska få ta med er kombuchan och sticka härifrån. Trevlig kväll. Ja, tack snälla. Ha det fint. Ciao. Hej. Ciao. Yes, det där var Mike Florett och Lisbeth Duvringe. Hoppas att ni uppskattar det här lika mycket som jag gjorde. Och är det så att du känner att du på något sätt skulle behöva stöd eller hjälp eller så, eller att du har någon i din närhet som du misstänker är drabbad på något sätt, vare sig det är alltså någon med psykopatiska drag eller om det är någon annan, så finns det ställen att höra av sig till. Mike och Lisbeth var inne på det lite grann. Och Brottsofferjouren är en sådan. Det är gratis rådgivning till alla och Kvinnofridslinjen är, som ni hör då, kanske lite mer inriktade mot kvinnor. Och kontaktuppgifterna finns på nätet, så googla upp Kvinnofridslinjen eller Brottsofferjouren. Så är det bara att ringa till dem, gratis rådgivning, och de är verkligen experter i ämnet om hur du ska liksom hjälpa din nära, kära eller om du själv som sagt är drabbad. Sen så är det så att ni behöver juridisk hjälp, så finns det advokatbyråer som specialiserar sig inom området, och en som jag vet är advokat Barbro Sjöqvist och Rebecka Lag, en advokatbyrå som sagt är inriktade just i våld i nära relationer och brottsoffer.
De kan ni nå på advokatsjökvist.se. Där finns alla deras kontaktuppgifter om ni vill höra av er dit. Och jag finns på LinkedIn. Jag heter Taima Skafari och tackar så mycket för att du lyssnade. Ta hand om varandra och sen så hörs vi nästa vecka. Ciao!